Grattis till nya jobbet! Men innan du har ditt på det torra kommer du troligtvis vara provanställd. En provanställning är en visstidsanställning i längst 6 månader. Och den är till för att arbetsgivaren ska kunna testa hur en anställd funkar för en viss tjänst. Såväl socialt som kompetensmässigt. Meningen är att provanställningen ska övergå till en tillsvidare tjänst efter prövotiden. Det är tyvärr en osäker anställningsform, för arbetsgivaren kan välja att avsluta din provanställning utan att ens berätta varför. Men har du några rättigheter? Det finns några detaljer du kan ta med dig. Finns det ett kollektivavtal hos arbetsgivaren, då kan du i alla fall kräva att få en motivering varför de säger upp dig. Det är dessutom olagligt att avsluta en provanställning för saker som etnicitet, kön, ålder, graviditet, funktionsnedsättning, sexuell läggning, religion eller för att du är eller har varit föräldraledig. Bra att veta är att om arbetsgivaren av någon anledning landat i att du inte får fortsätta, då ska arbetsgivaren meddela dig om det en viss tid innan anställningen upphör. Ofta är underrättelsetiden 14 dagar, men den kan vara längre. För mer information om olika anställningsformer och andra rättigheter, besök unionen.se.